Hallå och välkommen tillbaka till Tisells Fish and Life. Det är jag som är Tisell. Idag är det tävling. Det är Sverigejäddan. Och vi, ja, klockan är lite över 9. Det börjar för en timme sedan, men det har spöregnat här ett tag nu. Så vi får börja nu. Med mig har jag hjälp av min bror och min tjej. Jag ska fiska lite. Vi går från, jag kör med storebeten, tjejen kör med mitt emellanbeten och brorsan kör med lite mindre. Ska vi se vad som fungerar där. Det är en sjö som vi aldrig har varit i, så vi får hoppas att det går bra. Men reglerna är enkla. Det är de tre största gäddorna som räknas in, längden. Så vi får hoppas att det går bra. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Det är väldigt enkelt och det skulle betyda väldigt mycket för mig. Och om ni ångrar er så är det ju bara att ta bort det igen. Så, ja, varför inte, eller hur? Så får ni följa med på den här dagen. Får hoppas att vi får fisk. Skitfiske! Så där, vad ska man börja med, tror jag? Du behöver en tafs, du. Här har du en tafs. Jag tror jag börjar med en sån här. Från Westin faktiskt. Se om man får lösta den. Bulltis som jag inte har fel. Den ska nog gå riktigt grymt där. Till höstjäddan. Så den kör vi med. Och så har jag faktiskt ett nytt spö. Som jag ska testa på. Så får vi se hur det går. Skitfiske. Första kastet ute. Vi ska ställa oss och kasta. Och jag hinner inte ens ta mitt spö, så får tjejen på fisk. Jag ska ta hoven här. Hoppas att det är en bra jävla. Känns det i spöet? Ja, men det är ingen mini. Mini, nej. Du har en god, säkert godkänd i alla fall. Ja, du har säkert godkänd. Åh, bra. Han är godkänd. Håll ner spöet lite. Det tror jag. Så inte, eller, nej, jag måste hålla upp. Jag tänkte om man går uppåt. Den är större. Den är större, vad bra. Bra, bra. Det ringer. Åh, vad ringer det i arbetstelefon här, klart. Tar du och hovar den? Kan jag ta och filma här lite? Ja. Är han rakt under dig? Han är där. Oh, den är stor! Den är stor. Men låt den dra, låt den dra, låt den dra. Nej, vänta. Han är 70. 70, 80 kanske om jag ger lite tur. Åh. Fin fest så. Ska byta jag plats med dig, Sebbe. Och så kan du göra så här. Tar du mitt spö? Sebbe, tar du det här spöet? Så, men först och främst flyttar vi här. Så, lugnt och skit. Den kan vi lägga där. Så, ska du ta fram min mobil, Sebbe. Vi måste ha kort. Ska du hålla den till kortet? Nej. Så nu måste du få med nollan. Och så måste du få med där den är. Åh, han blöder. Så. Då ser vi. Då vänta, vänta, säg till. Säg till när jag är på nollan här. Vänta. Lite till. Så den är 78 cm och så ska du ta kort på mig när jag håller in då. Eller du vill inte hålla in? Nej. Ja. Du vill i vägen då? Ja. Ta upp. Ja, 2,8. 3. 3 säger 3. Så, ta bort då. Så, perfekt. Första fisken med i tävlingen. Hallå. Skitbra. Nu fick äntligen jag fisk. Ja. Fan. Jag tror det är en bättre. Du får kameran. Ja, det är ju på kameran jag pratar med. Och vi snurrar runt, vi snurrar runt, vi snurrar runt. Hallå, vän Sebbe. Nu känns han ingenting. Han kriger inte med. Ser du?
Nu ser jag. Den är bättre. Fick du? Ja, jäklar vad gött. Nu går det bara, Robin. Vi hittar ett ställe att stå på här. Det är 12 meters runt oss, men vi står på en 4 meters, vad är det? 4 meters höjd. Vad heter det? 4 meters grunna. Så här ska vi stå och kasta lite. Men kasta. Jag tänkte inte på att sätta på kameran riktigt nu, men så ska vi ta den. Håller du den där ska jag ta fram mobilen så du ska få ta bort själv. Där har vi andra gädda för tävlingen. Inte jättestor, men den kommer på pappret. Sätt in honom på nollan då. Ja, så han på nollan. Så. 81. Får du med hela där? 81 centimeter gädda. Fick du med hela? Så, åker han tillbaka. Hej då, gäddan. Perfekt. En till på pappret. Nu är det bara att du ska ta dem större. Kan du trycka av kameran? Sådär, nu är vi på ett nytt ställe. Och jag satte på en mycket hybrid från Svartsjunker. Riktigt fin byte. Så det här hoppas vi ska fungera. Jag tror inte du kastar med detta med mitt spö, Robin. Ja, det är inte så konstigt. Brorsan har på en fisk nu. Så jag bara dra in här, jag har bara några meter kvar. Är det inte det? Tryck ner spöt. Men den är på pappret. Oj, den var lite grövre än de andra. En kanske 80T där. Nu kan du ta bort. Så här är brorsans första fisk för idag. Tredje på pappret. Aktigt godis då. Nu är det inte. Nej. Mätes. Där. En 70... Vänta. 78 det. Får du den där? Så, och den här tillbaka. Så där, nu har vi fyllt pappret. Nu är det bara att få större. Så. Där så länge. Kan du stänga av min kamera, Sabbe? Har du fisk? Ja. Fan. Ja, åh, fisk. Jag tänkte jämt sätta igång och kasta den, men... Yes. Ja, kan du ta lite skyndare, Sebbe, för att jag måste, du står ju för fan. Men jag tänkte ta upp den. Ja, öppna ju. Om vi byter plats här. Bra. Ja, det är bra. Eller bra, men. Och den är bra. Han är inte uppe, va? Nu kommer du med video dit. Det är snyggt. Åh, tryck ner spöt. Den är bra. Nu rusar han ner. Ja, håll den bara. Nu kommer han. Ja, den är bra. Jag vet inte om han är inne. Så. Den är bättre. Den är bättre. Den är bättre. Här har vi tjejens andra. Den är bättre. Kan du lägga över på andra sidan? Sätter du fast den här? Vadå? Åran, tänkte jag på. Ja, men det tar vi. Ja. Och se, är det en 90-fisk? Det är en 90-fisk, älskling. Fram med en lite. Där. Där. Nej, lite bak. Lite fram. Lite.
meter. Det är 93 centimeter alltså. Det är PB rätt på mig tror jag. Så. Där. Nu ska den här skönheten tillbaka. Så. 93 centimeter. Det höjer oss med några centimeter. Det är riktigt grymt. Så, då har vi nästa fisk då. PB. PB för tjejen också. Nu väger den inte. Nej. Men säg 4-5 kilo. Ja. Väger hon ungefär när den är 90. Mm. Perfekt. Kan du stänga och komma? Så jag tänkte ju, vi tänkte börja fisk på nytt ställe innan tjejen fick fisk där. Så tänkte jag säga att jag har bytt till ett sånt här drag. Och så har vi hittat ett nytt ställe här som tydligen fungerar riktigt bra. Hoppas det fungerar mer än en gång bara. Så ska vi dra några kast här. Så där, nu är klockan 1:30. Tävlingen håller på till klockan 4. Så vi har, ja, vad fan är det? Det är 2,5 timmar kvar. Och det har gått riktigt bra för oss. Vi har prövat olika ställen runt det. Det är en väldigt liten sjö. Så nu, men jag har pratat med någon som var och varit i sjön förut. Han har sagt att det går väldigt med topper upp i mitten av sjön. Så nu ska vi ta en kvart kanske och åka runt i sjön och se om det finns någonting i mitten av sjön där det går som djupast. Och se om det är något hett där. Så, men än så länge så står vi ganska bra till. Alltså, det är ingen vinnande plats, men vi har en 93, sen har vi en på 80, vad var han? 83? Någonstans, ja, 83 och en på 78. Så det är inte småfisk här inte, men vi vill ju ha större. Så nu ska vi gå runt och reka i typ en kvart, 20 minuter. Och så kör vi 2 timmars fiske. Så vi hoppas att jag får med något mothugg också. Eller någonting. Men, så ni får bara stå ut så ska vi se om vi får någon mer fisk. Så får vi säga skitfiske. Nu har vi hittat ett ställe här som vi ska köra och ta lite gädda på. För att det blir någonting. Ja, jag dugg. Nej. Jo. Nu på hösten. Va? Jag är ju på kameran. Ja, jag drar in. Är han stor? Jag vet inte. Större än 81 så är jag med på pappret. Tar du oven, Sabbe? Jag kommer. Kan vara. Låt det ruscha bara. Jävlar, oh, den kan att vara över 81. Ja, jag lägger så. Oj, inte riktigt god. Det skulle nog inte ha. 81 har vi på. Ja, men jag ska se så här. Nej. Nej. Han är inte över 81. Då åker han tillbaka. Oop. Ibland får man ta lite paus från fisken. Det är väldigt kallt ute. Men jag är ingen man än. Jag dricker en boj. Skål. Jag filmar fortfarande. Ja, men skrik inte. Fisk. Har du fisk? Jag får aldrig fisk, ja. Han vill kämpa lite. Ja, är han bra eller? Ja, jag tror det. Svensk rekord. Svensk rekord. Oh, den är riktigt bra! Den är bra, Sebbe! Den är bra! Jäklar, Sebbe!
jävlar! Det är bra. Åh, det är en höjning där, det är en höjning. Titt, vilken fisk brorsan fick. Åh, vilken baddare. Nu flöt du mitt spö där. Hoppas en 100 fisk i alla fall. Ja, det är nära i alla fall det han. Det är en 100 fisk. Där va? Ja, där. Det är en 104 Sebbe. Fy fan. Jäklar. På lappen. Ja, det står där. Nu har jag jäddslem över hela telefon. Åh, fan vad den sker då. Le lite. Nå. Där, jag har några bra kort. Den här släpper tillbaka. Bra! Jävlar, du är på att stupa i. Kom igen, se mig iväg. Där åker han. Vad var han, 100? Vad var han? 104. 104, bra. Det är bra. Stäng av kameran då, det är hjärtsläpp överallt så spillnas. Tjejen har fått fisk här igen. Men vi är lite fundersam. Han... Det är en stor. Nej, nej, den är inte så stor. Du håter han, Robin. Ja. Ja, men du får ju gå fram. Ja, jag sa till Sebbe. Han var stark. Ja. Ja, en, det är en sån här lite döing är det. Sitter bara still. Ska vi byta plats? Vi tar och mäter den i alla fall. Här, en till fisk. Får se om man blir med på pappret. Eller inte. 81 ska vara längre. 93. Jo då. Eller, jo. 82. En. Ta kort då, Sebbe. Nu har tjejen en te på. Haro, vi stannar och kastar här. Och vi hoppas att den är stor. Ska kolla. Tryck ner hela spöet i vattnet, älskling. Tryck ner i vattnet med skiten. Jävlar, vilken gris. Är han stor? Ja, stor är han. Du kan ta, Sebbe. Håll bara. Nej. Håll bara emot. Dra inte in den. Du klarar att ta den, Sebbe? Nej! Spöt gick av. Nej, lina gick av. Nej. Fan, den var inte dålig heller. Nej! Jag såg bara i chatten på det. Fy fan. Nu har jag fisk. Ja. Jag kan... Han kämpar på. Han är ganska stor. Nej, det är han fan inte. Han är... Nej, satan. Han kände större. Men han kanske är över 82. Det vet jag inte. Jag hoppas det. Så där, då var denna dagen slut. Klockan är 4. Har jämt slagit 4. Och vi får inte ta någon fisk efter 4 för de gills inte. Så nu börjar vi packa ihop. Men det är så här. Vi fick en på 104, en på 93 och en på 82. Är de största vi har fått in. Och det blir sammanlagt 279 cm. Tror inte det är en etaplats, men vi kommer i alla fall en bra bet. Haft en riktigt rolig dag och riktigt härligt ute faktiskt. Och ja. Sammanfattar vi det. Jag
Min, den som jag fick, jag har fått upp två stycken. En på 81 och en som inte jag mätt in. Båda de blev utslagna. Så det är tjejen och brorsan som har tagit de största faktiskt. Så ja. Nej, men så var det. Hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte att gilla videon självklart. Kommentera där nere. Och det självklaraste. Prenumerera på kanalen. Varför har ni inte gjort det för? Och så kolla på min senaste video. Så blir det skitbra. Så ses vi nästa. Skitfiske.